Ja, ja, ja. Hej, Stefan. Vi har Aikido. Det är en japansk kampkonst. Och när vi säger konst, när vi säger konst så menar vi att vi är ute efter någonting annat än bara det där besegrat. Det kan jag tycka att det ser mysigt ut. Och lätt. Men vilken attack är det? Det som är Aikido, det är själva försvaret. Ska vi se här. Det kommer från särskonst här. Så nu blir det jättare svärt. Fast vi har mitt ben. För att inte göra illa varandra för mycket. Vi har lite ont om medlemmar. Eller man får det. Så samurajerna är den här. Har jag också det från samurajkonsten. Då är det det här. Om jag svärdar när han kommer och hugger så får jag inte vara där. Då spelar det ingen roll hur vast han svärdar. Och samurajerna var väldigt vast. Och sen vet jag en sak, att om han får chansen så är det ju en vast. Så enkelt är det. Och det kan man tänka sig till grann när man får det. Så kan man vara en huvud. Så det är svärdskonsten. Och sen så kan han slå istället. Ja, till exempel. Lådans. Samma sak, jag tittar på mig. Och då är det så att kraften som sa. Jag vet det. Så kan jag använda precis den kraften. Ser ni? Vi tittar på en. Han slår mot mig här. Fångar jag upp lite i. Och kan jag leda det lite. Om jag där på som jämför så om jag blockerar. Nu får jag börja om då, för nu är han. Men om jag sätter fram honom. Så man tränar verkligen på det sättet att man turas om att attackera och angripa det då den dömska fienden. Men det är inte riktigt vad man besegrar av, även om det ser så ut. Utan snarare fråga om att forska i att hitta det allra mjukaste sättet att hantera situationen. Att inte gå till några överdrifter, utan bara säga att det är inte så att han vill mig illa utan att han bjuder upp till dans. Och så dansar man så. Och det finns poänger i det också. Som är så besvärligt. Det är liksom inget. Jag har ingen nytta av att vara stark mot ett svärd. Om man får betrakta angriparen som ett svärd. Det vill säga, jag vet inte hur vast det är. Eller hur det är. Det bästa är att flytta på sig och följa med rörelsen. Leda mot oss tryck på. Så att båda tycker att det har varit en berikande upplevelse. Man ska ha kul både som angripare och försvarare. Och det finns en poäng till med det här, det är att det går inte att tävla i Aikido. För ni ser, Aikido bygger på att man blir attackerad. Det är också strategin i Aikido. Det bygger på det, att någon måste angripa mig, annars kan jag inte göra det. Men om ett angrepp kommer, så kan jag göra det. Och då förstår ni hur tråkigt det blir i tävlingssammanhang, va? När båda står där och väntar på att den andra ska attackera. Timma efter timma. Så att vi gav upp det rätt tydligt. Tack ska ni ha. Man har alla möjliga typer av angrepp som man leker med. Och försöker utforska vad är det mjukaste, mysigaste sättet. Thank you.
kommer från Sveriges Brasilien. Han ville ha en krossad flaska att göra med. Vi sa att det är så vulgärt. Han får krossa en själv. Vi ser redan att det liksom, man möter djur och följer med i den energi man får från attack. Tack så mycket.